Herr Wilkonsen, Meister. Okay, här kommer en urvandrare i mars från Ersberg. Ersbergs gamla brymars. Sundsvall, kan ni bjuda på till sånt där vackert vårskrik föra? Ja! Nu tar vi en låt som heter Vårruset. Det är precis så där det känns. Ni känner igen det när våren kommer. Man känner hur lät det igen? Då tar vi en A-dur. Och vill ni sjunga med så går den så här. Kör på A. Och sen skalar vi igen. Det där. Ja, det slutar faktiskt där. En till gång. Det är skitjobbigt att det inte går. Ja. Och det är själva ruset. Okej, då kör vi. Det går, ruset. Ja.